Då, vilket tal ska stå i rutan? Du är säkert jätteduktig med vad heter den? Ekohund. Så du kan göra den här med ekohund. Du kan sätta in den här x istället. Så vi kan göra det. Så 8 multiplicerar med 50, subtraherar med 40x är lika med 200. Så har vi den här är 400. Subtraherar med 40x är lika med 200. Man kan dividera allt med 10 redan så att det blir mindre. Men vi tar minus a plus 40x där. Plus 40x. Och sen subtraherar vi båda led med 200. Så att den här är 0 och den här är 0. Så har vi 40x är lika med 200. Dividera med 40, dividera med 40. Då är det x är lika med 5. Så den skulle stå där 5. Hur vet vi det också? Därför att 8 multiplicerar med 50 är ju 400. Subtraherar med 40 multiplicerar med någonting ska vara 200. Det betyder 400 subtraherar med 200 är lika med 200. Så 40 multiplicerar med 5 måste vara 200. Okej, vi tittar på B. Vi gör likadant här. Vi har ju x här vi kan använda. Så har vi 4 addera med 8. X subtraherar med 1 är lika med 36. Så subtraherar vi får 4 där. 4. Så har vi multiplicerar in. Så har vi 8x subtraherar med 8 är lika med 32. Adderar vi med 8 båda led. Så har vi 8x är lika med 40. Dividerar vi med 8, dividerar vi med 8, så har vi x är lika med 5 också. Men om vi gör utan att räkna med ekohund så har vi 4 adderar med 8 multiplicerar med någonting. Så 3 med 1 är lika med 36. Så det måste vara 4 adderar med 8 multiplicerar med 4 då. Därför det är 32. 32 adderar med 4 är ju 36. Det betyder den här måste vara 3, 5 menade jag. 5 minus 1, så det måste vara 5 där. Därför vi fick x är lika med 5.